vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. På väg mot ledning 4 mot Choflax utifrån 5 Fildås och 7 Lovely Brodda. Lopp för nummer 8 Vagabond Vik. Fem Fildås leder. Galopperar nummer 7 Lovely Brodda. Fem Fildås före nummer 4 mot Choflax. Diskvalificerad nummer 8 Vagabond Vik, Joakim Granlund. Så har nummer 4 mot Choflax tagit ledningen upp till första 500 meterna på 1.12,5. Först som nummer 5 Fildås, tredje hästighet Move It. Sedan som fjärde nummer 6 Diamond Breeze. Första häst i andra spår nummer 2 Din Lymmel som följs av nummer 3 Star och Jellyby. Men det är nummer 9 Svita Alexis. Lägger ner i andra spår 10 Hippokrates F. Sedan har vi också 11 Körkult Stiler och 12 Shade. Galopp för 3 Star och Jelly Bean. Vi kommer nästan upp till första 1000 på 1.16,5. Leder ju 4 mot Choflax med 5 Fildås i rygg. Tredje häst nummer 1 Move It utvändigt där som diskvalificerad nummer 3 Star och Jelly Bean, Martin Dehan. Hästen inne på slutvarvet med nummer 4 mot Choflax i ledningen, 5 Fildås i rygg. Först häst i andra spår nummer 2 Din Lymmel. Sedan 1 Move It och 10 Hippokrates F. Fjärde par invändigt för nummer 6 Diamond Breeze. I andra spår 11 Körkult Stider. Så avslutar 9 Svit Alexis och 12 Shade. 4 mot Choflax. Längden före 5 Fildås 2 Din Lymmel. Där bakom 10 Hippokrates F. Följs i sin rygg av nummer 11 Körkult Stider. Drygt 500 meter återstår. Nästan är strax in i slutkurvan med nummer 4 mot Choflax i ledningen. Utvändigt 2 Din Lymmel. Då angriper nummer 10 Hippokrates F. Följs i rygg av nummer 11 Körkult Stiler. Nummer 4 mot Choflax. 2 Din Lymmel i tredje spår 10 Hippokrates F. Där bakom 11 Körkult Stiler. Hästarna strax kommer in på upploppet. 4 mot Choflax, 2 Din Lymmel längre ut nummer 10 Hippokrates F. Alla längst ut nummer 11 Körkult Stiler. Nummer 4 mot Choflax leder. Och ska galoppera 4 mot Choflax. Bäst fart här nummer 11 Körkult Stiler som kopplar greppet. Nummer 11 Körkult Stiler. Andra segern för kvällen till stall Peter Untersteiner. Nu vinner Körkult Stiler sin andra seger i karriären. Och vi har en Henriette Larsen i vinnarcirkeln, segerkusk som ju är, börjar bli van vid Jägersros vinnarcirkel. Det var en väldigt bra träffprocent här på Jägersro känns det som. Ja, jag har faktiskt bara vunnit här i år. Är det så? Ja, mina 3 segrar har jag tagit här. Härligt, stort grattis. Tack. Och nu så löste det sig bra även om läget på förhand inte såg så där jättetipptopp ut. Nej, men det var ju lite körning från start och han kändes stark hela vägen. Vi fick bra ryggar och så det var bara att vrida på upploppet. Och då bet det bra? Ja, verkligen. Jag riktigt tussarna. Då spurtade han bra. Säger du om honom annars andra segern i karriären nu? Nej, men han gör det jättebra varje gång. Ja, han kämpar på att ta sina pengar och i sådana här, motstånd så tar han dem. Han gjorde ju det. Grattis. Tack. Henriette Larsen, Peter Untersteiner tränar och segern till Körkults Dealer.